Nogen vil måske kalde mig den moderne guldgraver. Alltså vet du, kvinnor går runt där ute med en biologisk klocka som bara tickar och tickar och tickar. Jeg vælger selv at betragte det som mit bidrag til samfundet. Alltså du skulle kunna tjäna grova pengar på din solrosett. Sådan en slags velgørenhed. Der er et kæmpe behov derude. Aftalen var, at jeg skulle ekspreslevere. Når der var ægløsning. Jeg går lige en tur, ikke? Så er jeg til boks efter lunch. Du tror inte att chansen är större om vi skulle kunna göra det på riktigt? På riktigt? For mig handlede det om at levere en vare. Vem lägger med? Jag har tänkt på en sak. Barnet behöver ju en far. Och det är ju du, Lars.